Jag vill bli en profil. Undrar bara hur? Först måste min Instagram se ut som att jag är känd. Imorgon ska jag fan köpa fake-följare och sen tagga varumärket som att jag är sponsrad. Det skulle vara skönt att slippa på tv också. Men om det krävs så gör jag det. Då kommer jag få fler följare och sen kan jag bara bygga om mitt Instagram-varumärke till lite mer businessman med exklusiv klädstil. Då kommer jag bli tagen på allvar trots att jag knappar på tv. Folk glömmer ju sånt nu för tiden. Jag fattar inte varför jag aldrig kommer med på de där listorna. Sveriges snyggaste och mäktigaste och sådär. Jag har fan gjort allt nu. Både PO och X on the Beach. Man kanske måste hänga med ett folk eller något. Eller bli artist. Jag kanske kan få någon låtskrivare att skriva en låt till mig. Så kan jag ljuga till alla och säga att det var jag som gjorde den. Då kanske jag får vara med i Mello. Shit, vad mycket följare jag hade fått då. Nej, men alltså, hoppas fan jag kommer med i Paradise Hotel i år. Pallar fan inte jobba mer. Kanske jag kan starta en vlogg efter. Få en massa spons och gratis produkter. Hur man kan tjäna jävligt bra på sånt faktiskt. Det vet du. Ja, vill bli en profil. Jag kämpar varje dag för att bli känd. Det börjar gå rätt bra. Nu har jag fått en sån rabattkod som gör att jag ser känd. Där ingen var nåt och där ingen var glad. Det enda jag hade var en udda dialekt. Jag suttit i P och vill dissa direkt. Gymkort, sprayt, hemligt att tänder. Alla som jag kände, de frågade vad som händer. Så det blev X on the Beach. Gjorde mig trus, lite låt som en skit. Lena mina vänner och behandlade det som skit. Sen tryckte jag en follow, det var inte min flit, nej. Men nu går jag på event. Nyheter 24, Aftonbladet och Hänt. Skriver att jag är en stor profil. Fast jag varken har jobb, talang, pengar eller stil. Jag vill bli en profil. Får stå i vippen med alla. Jag vill bli en profil. Maila till smyg till någon boss för att fråga om gäddfil. Tagga bilder och låtsas vara sponsrad av Calvin Klein. Både mamma och pappa är glömda. Jag är en profil. Jag kämpar varje dag för att bli känd. Det börjar gå rätt bra. Att vilja bli profil är inte bara glitter och glamour. Den finns en baksida där. När man börjar tappa med kämpar för att bli stor. Man kan må Python. Yeah, yeah.
profi. Jag vill bli en profi. Ångest, det kommer ikapp mig nu. Börjar tappa followers, folk kommer ikapp mig nu. Jag hade köpt de flesta så de var fake. Så nu när Insta rensar ser alla att jag är fake. Jag försöker vara profil och ta mig tillbaka. Måste hitta någon som vill dela sin kaka. Låta mig smaka och rida på den svåg. Minst 20k jag hoppar på ditt tåg. Och jag mår pyton nu, jag mår pyton nu. Mailar alla tidningar, snälla gör en intervju. Måste göra kolla videos med någon YouTube-tjej. Så vi kan starta massa drama, det kanske blir min grej, ey. Okay. Jag vill bli en profi. Jag vill bli en profi. Kommer ikapp mig nu. Börjar tappa followers, folk kommer ikapp mig nu. Vad har jag gjort? Jag börjar tappa greppet. Jag trodde jag var kung men jag sänkte skeppet. Gustav Adolf, det var han som sänkte Vasa. Nu blir jag grillad som vurre i en brasa. Och du vet hur bror, är det det du tror? Ville vara som de, släppa party, låt och bli stor. Men de kanske inte ville bli profil, utan kanske bara var några som kör i sin stil. What? Jag vill bli en profi. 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 Det här är ångest. Det är liksom mitt liv att gå på röda mattan och ha VIP. Och jag vet att jag bara rider på andra folk så länge de är heta eller kända. Och jag vet att jag lurar folk och företag att jag är någon jävla profil. Men det funkar inte längre. Vi tänker profiler kommer dö ut. Jag kan inte starta samma drev eller samma drama varje gång jag behöver uppmärksamhet. Jag kan inte vara med på Fångarna på fortet varje år. De sa nej. Jag har fått min tandblekning nu. Och jag har fått min spraytan nu. Men jag måste gå vidare. Sanningen svider men jag är avslöjad. Och ni andra med, ni vet vilken jag är. Shit vad pin.